Då har vi tagit ut här lite kabelhärva från dörren. Kopplat loss här kontakten som går bak till centrallåsmotorn där. Tänkte här nu ge mig på den här backspegeln. Och få loss, här är ju första steget då. Får vi se hur detta går. Får väl se hur detta går. Jag har inte riktigt koll på hur man gör detta, så hoppas att den här sköra plasten nu inte går sönder. Men vem vet? Se om jag kan titta in där bakom lite och se hur det ser ut. Ja, man kan få ut den lite här uppe. Nu är den ganska lös här uppe i alla fall. Känns som vi kommer behöva få loss den lite där framme också, att den poppar ut lite innan vi kan gå bakåt. Den kommer ju mer och mer loss i alla fall, även om jag inte vet riktigt varför den inte vill ge med sig här i framkant. Nu tipsar jag också, om man har dörrsidan på så kommer den ju täcka en bit här som man ser. Så vi har ju tur att dörrsidan är av här i alla fall. Men inte bända för hårt här, för då kommer det ju bara gå sönder. Men lyxar väl lite granna. Ser vi om vi kan få loss den, får vi titta på baksidan sen. Så, nu lossar den här i framkant. Får vi se vad det var som hände där. Se om vi kan, damasken ska stanna kvar där inne kanske. Det är bara plasten som ska komma ut, eller hur det ska bli. Så, där kom den ut då. Här har vi gummifäste på här, den här kanten, och här på baksidan finns det då en styrpinne. Och här verkar det som jag lyckades då bryta av den pinnen, styrpinnen som sitter i framkant. Den sitter kvar här i dörren. Så det var ju dumt, men rakt ut ska den här då i framkant. Så de här två styrpinnarna kommer med ut. Ja. Sen har vi en liten ljudisoleringsgrej här. Ska sitta så då. Se om vi kan superlimma tillbaks den här styrpinnen kanske. Så att den får lite stöd där, även om den kanske inte blir så hållbar igen. Så. Då har vi lite grejer att plocka av här. Det är något clips här också. Tror vi måste ha loss den här mekanismen här nu. Om vi kan lyfta lite i det här klipset kanske. Där kommer det upp. Så, då hoppade jag förbi lite här. Tar ut de här Torx 25-skruvarna här. Tre stycken. Två nere och en uppe. Ja, de var lite olika. De i framkant var här, sån här, och den i bakkant var lite spetsig här då. Och kortare. Så. Så såg det ut. Då lossar vi hela den här plastmackapären. Vi ser om vi kan trä av den så. Och komma ut över här. Så, då har vi loss den också. Så att den har en öppning här då. Så att när man väl har lossat det där klipset så kan man skjuta in den en bit och så drar man pinnen här igenom då. Så kommer man ut. Så har man loss den. Då får vi se hur själva spegeln sitter fast här.
Är den lös nu tror jag, när jag har tagit de här långa skruvarna. Nej, det sitter någon mer skruv här. Sitter den här framme i själva dörrspringan eller på fram, i framkanten av dörren framför alltihopa. Se. Kan titta lite på den. Där sitter den. Se om vi lyckas ta loss den här utan att tappa spegeln i marken. Men. Så. Nu känns det som det är på väg av här. Där var en sån. Se om vi kan få ut det här eller om vi behöver ha av den här. Satt ett gummi där i också som jag trädde av här nu. Så. Nu ser vi kan titta lite grann på den. Och så ser den ut. Där har vi ju de här två främre fästena för den här inre kåpan. Och sen hade vi den spetsiga skruven här bak. Och sen var det den här extra skruven då längst fram här framför. Allra längst fram i dörren. Så sen kom det ut. Och här nere var den gummidamasken som sitter på utsidan. Som jag pluppar ur. Och ja, då kommer alltihopa ur. Vi behöver inte plocka isär den här mekanismen något mer. Utan bara själva plasthållaren här. Tipset är ju här då om vi tittar på den här. Här har vi då de två vita plupparna. Och det är där man då sticker in de här styrplastpinnarna i. Så de ska dras rakt utåt. Den där uppe och den i framkant. Rakt, se till att få den rakt ut. På båda de här ställena samtidigt då. Nu drog vi ut den först och då hamnade väl den här snett. Och det var väl därför den inte kunde komma ut. Utan den satt redan böjd och kunde då inte komma ut. Och gick därför av. Så sannolikt är det bra om man bryter på båda ställena här samtidigt. Både i framkant och i överkant. Så kommer den poppa ut utan att gå av. Så det var det för hur man tar loss en sån här spegel. Så jag tänkte bara visa här på mina nya dörrar då. Anledningen att jag tar loss den här spegeln på dörren här är ju för att de här nya dörrarna inte kommer några speglar. Så jag behöver flytta över mina speglar helt enkelt. Och här kan man ju se då, de här dörrarna har ju haft elspeglar innan. Nu har inte jag några elspeglar så jag sätter på mina manuella speglar. För hur ofta ändrar man speglarna egentligen? Men med elspeglar så verkar det sitta ett sånt här gummitecklock här för genomföringen för den manuella spegeln då. Så den kommer vi behöva ta bort. Men man kan också se här när de har tagit loss de här elspeglarna. Så har den här undre ploppen gått av även för dem. Den sitter ju kvar där. Så det är tydligen väldigt vanligt. Jag jobbar här med den andra dörren och försöker ta ut den här pluppen nu så jag kan limma tillbaka den. Men den verkar sitta som berget så jag är inte säker på att det kanske går att få loss det här utan att bryta sönder den då. Så det är väl kanske något att tänka på. Så då har jag fått ut den här pluppen som gick av inklusive hela den här vita insatsen här som den fäster i. Det var väldigt svårt att få ut bara pluppen. Så istället för att försöka dra ut den så tryckte jag faktiskt in den i botten på den här vita. Som sticker ut ganska långt här bakom. Och sen så tog jag här från utsidan då. Här inne då och bände på den. För att få den att poppa ut då. Och när den här svarta var i botten så var det ju lite enklare. För då fanns det ju något motstånd där. Annars så vek ju den här bara sig. Så ja, det är väl ett litet tips om hur man kan få ut dem. Så nästa steg i den här historien då är ju att nu är den här dörren ganska rensad. Kabeln är ute här i framkant. Den här är losskopplad här. Eventuellt kommer vi behöva ta det här kanske sen för jag tror att det var någon kabel som var klippt i den andra dörren. Det får vi se sen när vi öppnar den. Men det mesta är rensat nu. Det finns den här manuella fönsterveven och dörrantaget. Inget av det kommer användas. Dörrantag finns i de andra dörrarna. De
De andra dörrarna har ju elhissar redan då. Det kanske kommer plockas ut sen och sparas. För de här dörrarna är ju skrynkliga och ingenting att ha. Men det som är på gång här nu är ju att lossa gångjärnet här. Så det verkar väl sitta med två stycken bultar i varje gångjärn här. Så att vi börjar väl med det nedre kanske. Så får vi kanske ställa något under dörren sen. För att om jag ska klara detta själv. Ta loss det. Tolvans nyckel är det här då. Så, då var dörren av. Så här ser de gamla dörrarna ut då. Där de är lossplockade. Kan man notera här då de två bultarna som sitter. Och en styrpinne. Som hjälper till att styra dörren rätt. Men om vi vänder oss om och tittar på de nya dörrarna. Så jag har målat över alltihopa här då, men... ingen styrpinne här i dessa dörrarna. Så det blir lite mer spännande. Ska man lyckas hålla dörren själv här och få i bultarna utan någon styrpinne som hjälper den att hamna rätt. Så vi får väl se hur detta går. Så efter lite fipplande här då så med att ställa dörren så nära och så bra som möjligt i läge. Så fick jag första bulten längst upp och sen kunde möta med de andra bultarna. Dessutom utan att putta av det här kimset som låg på neder gångjärnet här. Nedre gångjärnet. Så nu sitter alla bultarna i. Nu, men de sitter lite löst. För nu tänkte jag att jag får ju försöka prova här nu då så att dörren stänger bra innan jag drar åt det här kanske. Så vi kanske ska göra något åt kabelhärvan som ligger där. Vi lyfter väl av dörrsidan och ser om vi kan få in den i dörren innan vi ger oss på att stänga och justera här. Då har vi ju den här taniga kabelhärvan från den gamla dörren. Den här kablarna är åtminstone inte klippta. Vi får väl se hur vi får ihop detta. Jag börjar med att sätta in kabeln i de här klipsen som ska hålla den i alla fall. Så att den är routad rätt här. Det sitter två stycken klips här på insidan. Eller sådana här metallbitar som är uppböjda. Och sen ska den ju gå fram hit då. Där man har en metallbit där. Så gör att den sitter fast då. Så. Så, där ska väl den sitta i alla fall. Högtalarkablarna ska jag gå bakåt igen eller framåt rättare sagt. Komma ut här. Och så ska vi ha den här vita då. Det här svarta är ju till centrallåset. Lampan sitter ju i dörrsidan här då. Så att den här kommer ju bara monteras dit och så kopplas på sen när dörrsidan hänger på. Se om vi kan... greja lite här. Få av det här utan att bryta sönder den. Så, då den här loss. Lite tips här då är att... jag sätter på den här igen och visa kanske. Så, då sitter den på plats.
För att få loss den här, kör in en liten skruvmejsel här och lyft lite granna. Lite klack på baksidan på denna flärpen här som sticker ner, och det är en liten kant här, så den behöver komma över den kanten för att slida ut här. Så nu har vi kontakten för belysningen i dörrsidan. Sätter vi tillbaks den andra här. Så, då har vi en komplett kabelhärva för centrallås och dörrsidebelysning. De här kablarna till själva fönsterhissen får vi behålla i den här härvan då. Det sitter ju en kontakt här under till, som den kontakten kommer vi behöva då. Vi kommer ju få skarva de här kablarna någonstans. Jag vill ju dock skarva dem kanske i dörren och inte mitt i gångjärnet här framme då. För där är det ju mest påfrestning när dörren öppnas och stängs och har sig. Utan vi kanske klipper ner den här och skarvar dem någonstans i dörren och sen drar vidare då. Här har vi då i kabelhärvan så har vi ju de kablarna som går direkt till kontakt till själva reglaget här då. Och här kommer ju också signaler från, jag får titta på elschemat här, men när man styr från förarsidan då. Så tror jag att det kommer signaler till upp till knappen från förarsidan och sen vidare ner igen. Och sen kommer de ju ut här då, de här svarta och den röda här går in i den här kontakten, och det är det som går till den faktiska motorn för att driva fönsterhissen då. Så den här knappen polvänder ju då, så att man lägger plus 12 volt och jord på den ena eller tvärtom då. Så det känns ju som att det bör vara hela historien kring fönsterhissarna. Det här får väl hänga kvar här så länge. Jag lägger upp det här gamla kablaget här så länge. Så kan vi ju testa kanske att stänga och lite så. I alla fall. Se hur bra den här dörren är faktiskt. Går att stänga. Den sitter ju knappt fast som kanske syns här. Men vi provar lite granna. Lite väl mycket knak här tycker jag. Så, jag har dratt åt bultarna lite grann här nu, så går dörren fint så här i alla fall. Den sitter ju inte så bra passform här, men vi får åtgärda det. Så, då var framdörren bytt här. Har justerat lite till på den. Kan vi se här. Den är ju inte perfekt här. Det slakar ju lite här i bakkant. Kanske borde ha tittat exakt hur framdörren satt innan den byttes här. Men tycker den hänger ju lite granna ner här. Och likadant framförallt om man tittar här framme då. Så det är inte perfekt. Dels sitter den lite lågt och dels sitter den lite kanske inåt här. Mot vad det borde. Men det är ganska nära i alla fall, och framförallt så funkar dörrspringan bra här nu då. Så att det fastnar inte här och det tar inte emot i det här hörnet. Som är ställen det kan haka upp sig på. Så det går att öppna och stänga dörren. Backspegeln är på igen också. Behöver ju målas lite grann av den här. Kanske man borde ha gjort när den var av, men ja. Nu sitter den på där i alla fall, och nu har vi ju koll på hur man gör när man tar loss den här. Så sitter ju ett stift rakt in här och ett stift typ här någonstans rakt in. Som båda ska rakt ut så att man inte bryter av. Men det verkar ju vara väldigt vanligt att man byter av det här främre stiftet då. När man plockar av den här plastkåpan.
Och tips är väl när man sätter på den här också att man tar av den här gummidamasken från spaken, sätter i den i plastkåpan här, för annars kommer man inte riktigt åt då och peta in de här läppen som är här runt då. Och sen så när man får på plastkåpan så trycker man på den på spaken igen då. Trycker in den. Så ser det ut där. Vi går över till nästa dörr här. Den är inte så vacker den här heller. Och behöver ju bytas den också. Så det är väl bara att ge sig igång här. Kan man ju notera här nu då att den här dörren är lite dålig på att funka med centrallåset. Den vill inte riktigt låsa upp sig efter man har låst den. Och när man då trycker in det här handtaget så fastnar det inne. Så att vi hoppas att det är ett problem som också försvinner i och med att vi byter den här dörren. Så just nu får vi sticka in handen här och öppna inifrån. För att kunna komma åt den. Ska vi se här. Jag antar väl att det här är 12-ans precis som vanligt. Här har jag redan tagit av det här. Här kan man ju se då hur det sitter fast. Så den här läppen som hänger över kanten här som ska lyftas uppåt. Så, och de här två som har stift utåt så här, som där är det ju väldigt lätt att den går av då, så att man lyfter så långt ner man kan här så den poppar ut. Där har vi den. Så dörrsidan ska av. Veven behöver av. Den här behöver väl av. Lossar vi den genom att vrida 90 grader. Och plockar vi ut den här. Den här kan man få ut utan att ta loss den här då. Inredningen här så. Här ser vi också, vi har det klassiska 940-problemet med skrynkliga dörrsidor. Och det slipper vi ju när vi byter dörrar här så. De nya dörrsidorna är skrynkelfria. Så, den ska av. Ja, vi börjar skruva lite. Här har jag plockat loss torkskruvar med stjärna, men i denna var det tydligen en stjärna, så att jag vet inte om det är så att det är olika på fram- och bakdörrar eller om denna skruven kanske inte är original, men jag tror att det mesta på den här bilen är original, så det. Vi kan lossa den här med en gång. Alla tre klipsen ute här. Ingen högtalare i bakdörren. Nu har vi lossat det mesta här. Här i bakdörren sitter det tydligen lite sådana här haka.
vet inte riktigt hur man skulle ha gjort för att ta loss den i annat än att bända, men... Sitter det faktiskt högtalarkablar då, trots att det inte satt någon högtalare i här bak. Det är ju intressant. Så det är ganska lätt att stoppa i högtalare då, med andra ord. Man får väl kolla vart de här går i andra änden kanske, men... det finns högtalarkablar i alla fall. Så, vi behöver ju få ut hela den här kabelhärvan här nu då. Den kommer vi återanvända. Den här blåa går ju till centrallåset. Borde ju finnas någon kontakt här någonstans. Där var kontakten då. Påhaka på den här. Så. Blåröd och vitröd till centrallåset här. Gråröd och vitsvart till lampan i dörrsidan. Tar vi ut den också. Högtalarkablar. Ja, det var väl hela kabelhärvan i dessa då. Vi tar ut det här i dörren också. Så vi kan få damasken hoppa loss. Så, kände lite på inifrån här. Upp på damasken. Tryckte lite på hörnet på den så hoppar den ut här. Ska vi väl få hela, ut hela kablarvan här så småningom. Lite trångt här. Det är kanske så att man ska ge sig på och skruva loss dörren med kabelhärvan i. Vi får väl se här. Sätter tillbaks det så länge i alla fall. Så ska du sitta fast med de här flärparna på utsidan då. Det tar vi nästa gång. Så. Då blir det gångjärnet här då. 12 mm. Då är det väl bra att ha någonting under dörren. Den inte bara trillar av, men vi börjar med att lossa lite i alla fall. Jag har lirkat lite till här och fått ut, och det var ganska knixigt det här, speciellt med, samtidigt som man behöver hålla dörren då, för kabeln viker ju sig 90 grader precis innanför plåten här för att runda skenan till fönstret, vilket gör ju att med den här kabelhöljet på så vill den inte riktigt komma ut. Men nu har vi fått ut det mesta, nu är det kabelhöljet ute, nu är det få genom kontakterna runt den här skenan där inne då, utan att de hakar upp sig. Så
Vi är på väg, men det hade ju varit smidigt om någon annan kunde hålla dörren här. Men man får väl skylla sig själv att man skruvar loss grejerna utan att ha koll på det här. Så. Nu är frågan om den sista kontakten ens går förbi dörrskenan här då, men... Så. Då har vi fått ut centrallåskontakten är väl detta. Högtalarkablarna, inga problem. Den sista till ljuset i dörrsidan däremot tar emot, så att har lossat lite här och här nere. Så att det är ju skenan till fönstret. Och jag har bara lossat lite och tryckt in den lite granna. Så kan man sen få ut den här kontakten här då. Och det är ju tians nyckel här på de här muttrarna som sitter här då. Så kan man pressa emellan den här sen då. Så kommer den ut så. Och det är ju det här fastsättningsörat här på den här kontakten som tar emot, så jag upplevde det som lättast för att det inte skulle haka upp sig att lägga det mot plåten och så låta skenan komma här då. Men ja, så kan man få ut den. Så får vi väl skruva fast den här skenan igen. Skenan tillbaks, kabeln är ute, dörren är loss. Tians nyckel som sagt på att lossa skenan här. Tolvans för att lossa bultarna i gångjärnen. Och ja, vi hade ett skims här på det nedre gångjärnet också, precis som på framdörren. Äntligen har vi dörren av här i alla fall. Dags att justa på det nya. Nu kanske man borde passa på här och städa av lite när man ändå har allting loss, men... Ja, det är väl kanske mest här i gångjärnet som det är svårt att komma åt. Sen när dörren sitter på, det ser ju ganska okej ut där tycker jag. Så att, jag känner mig inte så himla skyldig till att bara meka vidare här. Hade varit gött att få på nästa dörr så. Så, nya dörren är framme här och vid det här laget är ni trötta på att se mig montera av dörrsidor. Så att den är utplockad. Den här avklippta kabeln är utdragen. Nu ska vi få in den gamla kabelhärvan här igen då. Jag har lossat lite på de här tians muttrarna här och till skenan. Ska vi se om vi får in den här kontakten till lampan i dörrsidan. Så, nya dörren är i. Det var lite svårt att filma här och greja samtidigt, men det var ett jädra knixande. Jag fick i den i alla fall och fick i bultarna och sen skickade i skimset i den nedre med hjälp av att ha den balanserande på domkraften här. Fick in den och det är ju lite svårt då att få in den på gångjärnen och inte slå i den här andra dörren här då. Borde ju kanske stått... Fick ett litet märke här, får ju bättringsmåla. Såg ju också här i ljuset att, jag vet inte om det kan synas här, men lite granna kanske. Vi har fått lite rinn här i lackeringen som syns då.
Men det är ju under dörrhandtaget. Det kanske ingen tittar så noga där på. Största problemet är väl att det är en ganska skarp övergång här mellan de nylackerade dörrarna och den solblekta originalplåten här. Så vi får väl se om vi kan polera upp det här eller hur vi ska få det att matcha och inte bli som knivskarp kant här. Men framåt så ser det ju väldigt bra ut i alla fall. I värsta fall kanske vi får lacka den här bakskärmen också. Bara för att få det att matcha på hela sidan här. Så. Mm. Så ser det ut. Och jag satte det lite på känn här. Första monteringen. Och dörren verkar ju passa bra här. Så att. Tycker dörrspringorna och sånt ser fina ut. Det går att öppna. Eventuellt är det något som är lite kärvar lite där bak. Men det kanske är mekanismen här som har stått still i många år nu. Det är kanske så att vi borde byta till mekanismer från den andra dörren. Men vi får väl se om vi orkar det. Det kan ju bli ett senare projekt i sådana fall kanske. Om vi tittar lite på den här dörren på insidan då. Här som sagt så är det ju kapat lite grann i de här dörrarna. Likadant här uppe verkar de ha satt någon diskant i rakt igenom dörrsidan där då. Så att, ja, det är lite hål i dem som inte är original. Men det vi tänkte kika på är den här kabelhärvan. Den är ju klippt. Vi kommer behöva de här bitarna som går till själva elkontakten. Här är ju en kontakt. Så det går ju ner några kablar här. Och två av dem går ju upp till motorn här då. Elhissmotorn. Och tre av dem går ut till den här härvan. Resten av kontakterna dock kommer vi ju byta till våran originalhärva här. Så högtalarkablarna här till exempel från den här härvan. Tittar vi bara hur de är dragna. Bakom den blåa kontakten upp där. Tar vi bort dem. De ska vi inte använda oss av. I övrigt. Vi kanske kan. Den. Så. De ska bort, de ska bort. Den ska in här. Kontakten ska in här.
Så, då har vi originalhärvan inkopplad här och de kontakterna är den klippta härvan urkopplade som inte går till... Ja, den sitter ju kvar i två ställen den här då. Dels sitter den ju den här hållaren här. Men kontakterna sitter ju till den här elkontakten här eller manöverreglaget. Går det ju ner fem kablar här. Och två av dem går ju upp till sen motorn. Och tre av dem går ut i den avklippta härvan. Och i övrigt så har jag kopplat ur alla kontakter. Och ersatt då med originalhärvan i den här bilens originalhärva. Så nu är det bara att sätta tillbaka gummidamasken här i dörren. Ska vi hissa upp fönstret innan vi hänger på dörrsidan här. För inkopplingen av fönsterhissarna får bli en annan gång. Så ska vi passa på att byta ut lite sån här slaka monteringsklips här då till nya. Ta från den andra dörren. Så det är väl det för nu. Så ska se om jag kan visa här nu då. Skickar upp fönstret. Jag har rensat den här kabelhärvan lite från de som var enkla att ta ut. Högtalarkablarna och centrallåskontakten. Så det är fortfarande en skräpkabel kvar i den här härvan. Och det är ju kontakten till dörrsidans belysning som hänger här. Den ska ju också väck. Jag orkar inte plocka ut nu. Det som är kvar här är ju... fem kablar och två av dem är ju röd och brun och med hjälp av dem så kan man då manövrera det här fönstret när reglaget är i neutralläge. Då sätter man den bruna på plus. Röd på minuspolen på batteriet. Då var fönstret uppe. Så då blir det lite recap här då. Dörrsidan är ihopmonterad. Det har vi sett några gånger innan. Vi hade loss den här. För vi bytte inredningen här. För de hade ju satt en diskant i den här dörrsidan då. Rakt igenom den här... delen med heltäckningsklädseln här på då. Så att vi tog våra sådana från den gamla dörren. När vi ändå hade loss dem då så passade vi på att sätta i. Haka i dörrsidan. Haka på högtalarkontakten och kontakten till den. Haka på dörrsidan överkant. Hänga på den. Skicka på den här plastgrejen direkt. Sen sätta på inredningen. Får man enklast att få dit det och få ner alltihopa. Här har vi uppgraderade högtalargaller nu. Den här hade ju sådana här plastgaller innan. Skrynkliga dörrsidor hade den innan. Nu har vi bra dörrsidor. Vi har återanvänt inredningen här som sagt. Lampan plockade vi över och lampglaset är på. Tre klips i botten. Den här dörren är mint nu. Enda som saknas är ju när den behöver tas isär igen och faktiskt koppla in elhissarna. Som inte är inkopplade här nu.
Så att det återstår att göra. Men det var det för denna gången. Nu plockar vi undan allt som vi har ståendes här. Dörrar, gamla överblivna delar och dörrar och så.